terminal, one way or the other, so I can make my plans. When you and your friend come around, when you and your friend. Hallå, hallå! Välkomna tillbaks! Det var ett tag sedan nu. Här är vi nere vid dammarna. Det har fallit rätt mycket snö. Det har legat rätt länge också, det har inte smält bort än. Så det är rätt trevligt. Det är ju nice när det ligger kvar liksom, så att det inte blir en massa slask och sådär. Det är det ju. Vad gus han är med som vanligt. Nej, han någonstans springer runt med sin en handduk som han hittade, som han leker med. Vad har du hittat där? Det är en stelfrusen handduk. Det har ju regnat rätt mycket i höst. Så nivån på vattnet är väldigt hög här just nu. Det är vissa rhododendron och azaleor här runt omkring dammen som står under vatten just nu. Så vi får se om de överlever. Och det märker vi till våren som sagt. Vi får se. Men det är fint idag. Riktigt härligt väder idag. Det är inte så kallt faktiskt. För att just solen står på ju. Annars är det ju... Det är nog en 4-5 minus ute annars. Men man känner inte det så hårt när solen står på. Ska jag visa här. Dammen är väldigt fylld. Sen har vi ju den andra dammen här. Den här lilla ön där i mitten. Det är nästan så vattnet går över den just nu. Oj! Oh, vilken fint! Vad gusdjuret! Vad gusdjuret! Undrar hur tjock isen är här. Det var en 5 cm eller någonting sånt. I alla fall. Tänkte visa den här rhododendronen. Som relativt stor buske här. Jag fick av den lite äldre mannen som jag snackade om i något avsnitt tidigare. Han hade aldrig fått den att blomma nämligen. Men jag tror den stod på fel ställe där. Sånt. För... Jag planterade denna i somras någon gång. Och på varenda gren i år så har den fått blomknoppar. Så den kommer ju blomma så jäkla mycket nästa år. Så den blir inte fel till våren. Jäklar vad blommar. Har vi ängarna här. De är fina nu när frosten ligger över dem. Gud, sen är faktiskt ute och går på isen där. Här är han. Ja, så du är ute och går på isen, Bagus. Det går. Tar inte den håller mig dock. Du väger efter rätt mycket. 55-60 kilo ju. Vi ser. Nej. Knakar lite, det är nog bäst att skita i och vandra ut där.
Som sagt, det var ju rätt länge sedan jag gjorde några klipp nu. Vi har ju hållit på rätt mycket med allt möjligt här. Både trädgård och bygget där uppe. Jag tänkte jag skulle visa bygget idag faktiskt. Så det blir lite spännande. Kan ni få se det? Det blir ju riktigt bra alltså. Det är en sak som vi ska ändra på till våren sen. Som jag ska visa när vi kommer upp där sen. Nu har han hittat något där. Gräver efter någon såk eller någonting säkert. Oj, oj. Hallå, hallå. Vad gus. Vilken fluffig päls du har. Du trivs bra i detta klimatet ju. Det är ditt favoritklimat. Visst? Oj. Hattju. Härifrån ser man ju hur dammområdet ser ut nu. Eller det har ju blivit en helt annan vy liksom. Det var den här nedre delen av trädgården. Köpte ju farsan. Han köpte faktiskt några rhododendron här som från kyrkbacken i Älmhult. Så det var bland det sista jag planterade i år. De här rhododendrona, det var ju faktiskt 23 stycken. Och där är ju några av dem. Jag planterade på den här backen här. Som är där. Kan de växa sig stora där? Jag fick flytta några saléer. Bland annat den stora som står uppe på backen där. Bredvid bänken där. Den riktigt stora. För den står här nere och det har blivit så mycket vatten så den står ju rakt i vatten. Så jag ville inte riskera att den skulle dö. Så jag tog och flyttade upp den uppe på backen där. Får vi se. Den kanske hade klarat sig så men man vill inte riskera något. Den här står också lite i vatten, denna stora salén här. Men den ser ut att må bra ändå. Det är jättemycket knoppar och den ser frisk ut i knopparna alltså. Men gröna fina. Bagus! Kom nu! Jag har fortfarande lite byggmaterial. Jag tar upp sen till vår. Vi är där stranden. Där jag badade innan. Det är svårt att göra nu. Svårt att bada nu. Om man hugger hål i isen nu. Som vissa gör. Någon vinterbad. Så här, tack, kallt. Men det är fint när träden kastar såna här skuggor. Här som man ser. Ja, staketet. Det var ett staket här runt hela det här dammområdet här vid. Den här dammen. Det så kallade ankdammen. Som vi kallar den. Där var ju som sagt staket som vi ska ta väck nu. Så jag fastnade var ute häromdagen och tog ner detta. Men det är ju nedgrävt också typ 50 cm eller sånt. Ner i marken här så kan inte gå och gräva med spadar heller. Kan man med ett jäkla jobb. Så vi väntar, det ska komma en gräva sen och fixa lite till här marken runt det nya bygget. Så då har han sån gripklo på sin gräva så kan han bara dra upp det. Vi får nu vänta tills det börjar bli rätt hårt i marken nu. Lite tjäle. Vi får vänta tills den har gått ur. Sen kan han ju bara dra upp det. Pressa ihop det så kan man åka till tippen med det sen.
Där borta ser man de andra träden som tyngdes ner av snön innan och ramlade. De två där. Det var en stor sälj och sen drog den med sig en ek också som stod där. Det var lite synd. Vi gillar de här ekarna på vår tomt. Söker spara dem. Vi får plantera en ny, helt enkelt. Så får de bli ved, de där. Här har vi då bygget. Det är klart nu. Så här ser det ut. Sträcker sig bortåt där. Och så fullt med blandade växter, tropiska, allt möjligt där inne. Så det är riktigt fint. Det enda som vi som sagt ska byta till våren, det är taket där. Eftersom vi valde englas. Vi tänkte vi testade. Men det blir ett kallras där. Så vi får sätta upp antingen kanalplast med såna här luftfickor i. Eller så sätter vi upp isolerglas. Så vi får se vilket vi väljer. Isolerglas är rätt dyrt, men vi, som sagt, vi får se vad vi får för pris på de olika sakerna. Så det är det vi ska byta till våren. Sen så är det komplett. Vi ska gå in och kolla. Vi kan ju ta en titt i växthuset när vi ändå är här också. Det händer ju inte allt för mycket där just nu, men ja, det är mullbärsträdet som gav så jäkla mycket i år. Otroligt goda bär. Ska vi se. Hallå växterna. Här har vi senaste inköpen faktiskt nu på rean. För bara nu, det var nog en 10 december eller något sånt jag köpte de här. En rhododendron på stam. Det var ju halva priset så jag tänkte jag slå till. Och så ett mammutträd. Eller redwood. Det är ju faktiskt de världens största träd tror jag det blir. Eller är. Men de blir inte så stora som i Kalifornien här. För det är lite hårdare klimat här. Det är lite mildare där vid kusten och vid bergen där. Kalifornien där de växer naturligt. Men de kan ju bli lätt som våra stora granar. 20-30 meter kan de ju bli här i Sverige. Om de får tid på sig. Det tar ju som sagt sina år. Men det är ett roligt träd. Roligt träd att ha. Och så fick man ju det billigt nu på ren. Och det här är väl någon rhododendron, vad den nu hette. Det är väl någon jacusimanum. Rhododendron jacusimanum, ja. Sauberflöte. Heter den. Det blir som vanligt. De här jacusimanum-sorterna är ju helt fantastiska i färgen. De brukar vara lite rosa-vita. De brukar vara helt... Det är nästan så att de är lite genomskinliga bladen. Den effekten, det har de lite. Sen så har vi ju det andra här, fikonträden. Sen så den här azaleen. Det är... vad heter den nu? Den står väl här. Fireball heter den. Den tog jag faktiskt in här. Eftersom den stod i vattnet där ute. Så jag hoppas den klarar sig. Men den stod... det var rätt så mycket vatten den stod i. Så att det hade inte varit så bra om den hade stått hela vintern där. Så den fick flytta in här vid växthuset så länge. Och den står här. Den har till och med lite snö kvar där. Och när den står ute. Nej, annars är det lugnt här inne. Och livträden växer som... jäkla. Nej, då tycker jag vi går in och tar en titt på det mästerliga mästarbygget här inne. Med de här tropiska grejerna. Så vi ses där inne. Välkomna in här i vår enkla boning. Det är ju som sagt, vi har ju byggt en del nu. Och äntligen är det klart. Vi har ju fått, som ni ser, nya rördragningar överallt i huset.
Det var ju lite konstigt placerat innan, så att ibland på vintrarna så frös ju rören och sånt, för att ja, de hade placerat rören på konstiga ställen. Nu är man inne på planteringsstadiet här igen. Men nya element och ny rördragning i hela huset. Och varma är de och härligt. Så att helt nytt värmesystem. Tada! Här har vi det. Så här ser det ut. Nybygget. Där borta har vi sån myshörna typ. Musik och film och sånt där. Så det. Där har vi det. Och så har vi faktiskt 300-tums bild där på väggen. Med en projektor som sitter där uppe. Ska dra sladdarna lite finare där sen. Köpte den på Blocket faktiskt. En sån 3D-projektor. Det är väl rätt många som är det idag, men en av deras lite bättre modeller, Epson. Så att jag är väldigt nöjd med den. Begagnat is the shit. Kan man få så jäkla billigt. Men inte vad det kostar nytt. Så det, jag har beställt lite 3D-glasögon, för jag fick bara ett par till den. Sen när de har kommit så ska vi ha en liten 3D-fest här. Jag och Linde kollar på Avatar i 3D. Det blir lite spännande. Och sen har vi då stereoanläggning och sånt där och så bilden där. Så det är riktigt bra. Det är en liten mysig hörna där. Hallå, då är vi här nere vid växterna. Vid det här nya växtrummet här. Det har blivit så jäkla bra. Jag ska visa några av växterna som vi har här nu. Här kan vi börja på denna sidan. Här har vi en loquat. Det var den som mussan jag tog med från Grekland när vi var där förra året. Den fick åka första klass på planet hem. Så den har blivit fin. Den har slått lite nya skott och så sedan den kom in här. Mår jättebra. Blir gula, fina små frukter, typ liknande aprikoser. Som ska vara väldigt goda. Sen har vi en bergspapaya här. Vi har 2 stycken bergspapayaplantor. Och den mår jättebra. Ser fin ut. Blir ju... liknande, eller frukterna ser ut som papaya, vanliga papaya ungefär. Lite mer avlånga. Och sen har vi här surinamkörsbär. Som blir vecklade små röda frukter som ska vara jättegoda också. Där har vi dem. Så ser de ut. Rätt fräcka små frukter. Som små körsbär typ. Sen har vi bananplantor här, 2 stycken. Dwarf Cavendish. Som är sådana man äter eller köper i affären. Det är samma sort fast mindre, de blir mindre, lägre träd liksom, bananträd. Så de blir 2,5-3 meter, de här plantorna. Här har vi gul passionsfrukt. Vi käkade den i Sydafrika när vi var där senast. Det var den godaste passionsfrukten jag har ätit någon gång. Jäkla vad god den var. Så den ser fram emot att den ger frukt. Ska bli jäkligt kul. Här nere har vi lite mindre plantor av bananpassionsfrukt. Det blir sådana här långa passionsfrukter som en banan. Och sen så har vi den där som jag fick av en kompis som hade sått frö. Det är de lila som man kan köpa i affären. Den sorten. Så det är 3 olika sorters passionsfrukt där. Det är lite aloe vera här nere vid. 2 sorter. Det är äkta aloe vera där. Och så är det en annan sorts aloe vera här. Men båda är ju bra för allt möjligt. Men vi tar det alltid på när vi får något sår. Så tar vi av ett blad där och tar lite av den vätskan från aloe veran på såret. Så läker det ofantligt mycket snabbare. Det har ju sådana antiseptiska egenskaper, aloe vera. Sen har vi sotano här. En av de lite större sorterna av avokado. Och sausop här.
Den är extremt tropisk, soursop. Så den, även om det är inte jättekallt här ute, så blir den, gillar inte det. Bladen blir liksom, de ramlar av, blir bruna. Och den vill ju ha en 25 grader kanske eller något sånt. Även på vintern. Så, men den skjuter förhoppningsvis nya skott sen till våren. Vi får se. Annars får vi ta ut den och ersätta med något annat kul. Sen är en alokasia här. Zebra-alokasia. Man ser på stammarna här. Och sen har vi grapefruktträdet här. Det mår bra. Och en massa frukter här som skulle bli klara till sensommaren, hösten, nästa höst typ. Där är en stor där. Det är fint. Där har vi den. Det är vanlig gul grapefrukt. En där bak också. Där är vi. Det är frukt lite överallt på den. Sen har vi en alokasia till. Och en frangipani, eller plumeria, där bak. De brukar också tappa bladen på vintern om det är rätt varmt. Men de brukar inte ha något problem med att överleva eller så. En här är cherimoya. Det tog vi faktiskt vår första cherimoya för någon dag sedan. Så ska jag lägga upp ett klipp av det också, tänkte jag. De är som sammet, de här bladen. Cherimoya-bladen. Sen har vi mango här. Kent heter den sorten. Det ska vara en bra sort som tål lite mer kyla än många andra mangosorter. Kent. Blir en rätt så stor mango. Här har vi långan. De har också en mer kyldhärdig sort. Det är typ litchi-frukt. De ser, eller smakar likadant ut, och de ser nästan likadana ut. Men den tål lite mer kyla och den är lättare att odla, långan. Men här är en fräck Eremurus, eller stepplilja, som mussan och farsan tog från Grekland sist de var där. Så planterar vi den här. Och den har ju tagit sig fint. Det var inget grönt, det var bara en lök när vi fick den av dem. Så den har ju växt rätt bra. Så det är lite allt möjligt där nere, men kan jag visa en annan gång. Här har vi en långan till. De har stått rätt still i växten sen jag fick dem. Men jag hoppas på att det kommer ju lite skott här. Som man ser, nya skott som kommer upp här. Så jag hoppas det sätter fart i våren när det blir varmt. Den här hibiskusen som är här, det är den absolut finaste hibiskusen jag har sett någon gång. Sådana här ofantliga blommor alltså. Jäkla fina. Med gult och så... jag tror det var gula och så rött inuti. Jag får visa sen när den blommar. Den var helt fantastisk alltså. Den är ett stjärnfruktsträd där bak. Och sen ett stort avokadoträd. Vi gillar ju avokado, så vi hoppas vi kan få lite avokado. De vindpollineras ju ofta. Så att vi kan ju öppna upp alla fönsterna här sen när de blommar. Och sen ska vi ha där uppe, ska vi ha en fläkt där. En fläkt i mitten. Där vi. Och sen en fläkt längst bort där borta. Så får de gå och fläkta runt luften här lite. Så det blir lite som artificiell vind. Ja, taket som sagt ska vi lägga om till våren, sommaren, någonting sånt. Eftersom det blir ju, det är enkelglas. Vi var ju ett test lite. Men det blir ju rätt bra kallras här, så det blir lite, det blir kallt från taket där och så blir det kondens så att det droppar lite överallt. Så vi ska byta ut taket till isolerglas. Sen kommer det bli bra. Vi har satt en sån presenning över hela här för att se om det blir bättre, men det blir ingen speciell skillnad tycker jag inte. Men det ska bytas i alla fall sen.
till isolerglas. Så blir alla de problemen som bortblösta. Här har vi en bergspapaya till. Den är lite större än den andra. Men den är fin. Den stod lite kallt ett tag förra året. Så den dog här toppen. Så jag fick klippa den. Sen slog den i ett nytt skott vid sidan av där jag klippte precis. Och det är det som har växt hela vägen här förra året. Ända upp där. Det är det nya skottet från förra året. Så jag hoppas på lite blommor i år från den. Sen har vi lite fikonkaktusar där nere. De börjar mogna där, fikonen på fikonkaktusen nu. Vi ska snart ta dem och käka. Men jag har inte hittat något ställe att plantera dem riktigt. Sen har vi en Dwarf Cavendish bananplanta till där. Och pomelo har vi här. De är ju ofantligt goda. Alltså det är min absoluta favorit citrusfrukt. Det är världens största citrus. De blir massiva. De blir som kanske fyra grapefrukter tillsammans i storlek. Så här är en som pollinerades förra året där. Det kommer fler här. Små. Se om. Där har vi en. Där har vi en. Och den blommar är lite då och då. Här kommer massor med blommor här. Som just nu är det ju inte mycket insekter här inne eller något. Vi får öppna upp till våren sen. Men vi pollinerar ju med pensel just nu. Det är samma som den här röd grapefrukt. Eller det står att det skulle vara pomelo. Men den har så små blad. Så pomelo har riktigt stora blad. Så jag tror att det är röd grapefrukt. Denna faktiskt. Fast det märker vi sen när den ger frukt så får vi se. Men den blommar som satan. Så vi går här med pensel och pollinerar alla de här blommorna. Det är ett stort träd. Rejält. Kolla in stammen på den. Det kan ta handen där så ser man. Kolla. Där. Det är ett rejält träd. Det är typ 15-20 år gammalt. Detta. Köpte vi från Tyskland. Det är fint det. Kommer ju förhoppningsvis ge rejält med frukt. Men kolla pomelobladen här. De är jättestora liksom. Det är därför jag funderar på om det verkligen är pomelo den här. Ibland anger de ju fel sorter när de skriver i blomsteraffärer så här. Men det blir bra vikt som. Jag gillar röd grapefrukt också. Den är lite sötare än den gula grapefrukten. Sen har vi lite bromelia och en ananas som jag satt där. Jag tror inte ananasen klarar sig dock, men jag har en ananas. Ananas som klarar sig. Som jag har tagit från det här, tagit av från affären och satt den i vatten först. Jag har en annan video om det. Och så rotar de sig där, sen kan man plantera dem i jorden där. Den här har vi en liten samling med stjärnfruktsträd. Det är två olika sorter. Ja. Fang Tung och BT heter den andra. Väldigt kul namn, BT. Nej men. Denna här vet jag inte vad det är för sort. Det står bara Dolce, Carambola Dolce. Alltså söt Carambola. Så det är förhoppningsvis en god sort i alla fall. Finns ju de mer vilda sorterna är inte så söta, men de är ju fortfarande goda. Men. Så det är rätt stort det trädet faktiskt också. Det har två grenar. En som går ut där. Det är ett stort karambolaträd. Sen har vi en fin guavabuske här. Som den har inte gett någon frukt riktigt än. Den är ju rätt nyplanterad. Förhoppningsvis så ger den ju till sommaren nu. Som kommer. De brukar inte dröja länge innan guava ger. De brukar vara rätt lätta att ha att göra med. Sen har vi ett stort apelsinträd här. Får gå lite bakåt för att ni ska se. Ett rejält apelsinträd där. Det är högre än jag. Högre än mig. Och det var ju nedklippt när vi fick det. Så allt den här nytillväxten här är ju från förra året då. I slutet på förra året. Det är där han växer. Så vi får se om den ger blommor
i år, eller nu 2018. Eller om den fortsätter växa lite till. Bara. Det tar ju rätt hårt när de klipps ner så massivt. Ja, det är väl 11 grader nu här ute. Rätt så lagom för de flesta eftersom det är mörkare nu den här tidpunkten på året. Vintertid. Och då är det bra om det är lite kallare här ute. För då stannar de upp i växten. Annars fortsätter de växa. Och så, för vi har inte extra belysning här nämligen. Då har de fortsatt växa så de blivit långa och slinga och lagt sig ner. Så jag hade fått klippa av den då sen till våren. Så det är bättre att de stannar upp lite och växer långsammare under vintermånaderna. Det är ett stort avokadoträd till här. Den har vi lite bromelia växter här. De är fina, de står väldigt länge och blommar. Så det är gött. Ett stort mandarinträd här. Det är också ett gammalt, typ 10 år gammalt mandarinträd. Rätt så stort det. Så att det kommer ju ge frukt. I år. Nästa år, 2018 då. Lite smågrejer. Någon chili. White supporter. Den har växt rätt bra faktiskt. Sen vi satte den här inne. All den ny tillväxten här. Som ni ser, den ljusgröna. Det är som har växt i år. Sen vi satte in den i höstas. Ett relativt stort citronträd. Eureka citron. En stjärnfrukt till. Och ett rätt stort chaimoya-träd. Här vi. Här tog vi. Den satt där vi. Den frukten som blev färdig nu för någon dag sedan. Den var god. Ingen favorit, men den var god. Fortfarande. Det är kul att bryta av med lite olika frukter. Den har vi lite kol där nere. Och så har vi en stor avokado till. Oh, där kommer en massa blommor. Det har jag inte sett innan. Där kommer en massa blomknoppar på den. Som kommer att blomma till våren. Och längre bak där också. Och här uppe några också. Här uppe. Så det blir fint. Den kommer att blomma. Hygget. Nu får vi ju säkert avokado till hösten. Den klippte jag av här för den var för långt utåt i gången här. Men den har slått fina skott här. Här har vi. Kommer skott på stammen här. Varigerad monstera. Philodendron monstera. Drakfrukt där bak. Det är en slingerkaktus. Klängande kaktus. Så den får klänga sig upp för det här armeringsnätet som vi har satt här. Nu har vi ett fikonträd som det har ju gått i dvala nu. De tappar ju bladen på vintern. Men det är ju ofantligt gott med fikon alltså. Jäklar. Den har vi, de har jag köpt på Netto faktiskt. Passiflora quadrangularis. Världens största passionsfrukt. 2 stycken plantor där nere. De har klarat sig fint, så jag hoppas de blir fina sen. Sen har vi en white supporter till. Lite större träd, en blomma som satan. Kolla vad blommor här. Den får väl in skärpan där. Ja. Där har vi det. Massor med blommor. Kolla. Så jag går och skakar dem lite så här. Så de ska pollineras. Får vi se om det lyckas. Annars får den kommer ju med blommor året runt liksom. Så att när vi öppnar upp och det kommer in insekter sen så pollinerar de dem. Om nu inte min skakningsmetod skulle fungera. Sen har vi en passionsfrukt grenadilla som vi har satt från frö förra året. Och den växer ju uppåt här. Den går slingrar sig uppåt här och så kommer den här bakom och så upp där. Den växer på rätt bra nu. Även om det är vinter. Det är bra. Den har ju att hålla sig i det armeringsnätet där. Det är också den gula passionsfrukten. Söt. Rätt så stor. Jäkla god alltså. Helt sjukt god. Det kan visa när vi får frukt sen. Sen har vi en alokasia här.
De är fina blad, jag gillar dem. Det kommer från Sydostasien och där. En stjärnfrukt som vi har satt från frö. Den har haft lite olika, den har förflyttats överallt. Men nu har de fått en permanent plats där. Så jag hoppas den ska må bra där. En chili, paprika. Jag kommer inte ihåg vilken den är. Det märker vi sen. Och så ett surinamkörsbär till träd. Med de här röda, vecklade frukterna. Så ja, det var nog allt jag hade. Eller, ja, jag har lite till, men kan ta den en annan gång. Men det var det mesta jag har att visa här för idag. Så att ni får ha ett gott nytt år. Så ses vi nästa år. Ha det bra så länge. Hej! Silent song that everybody moves.